uppgift nummer 4. Talet 4096 kan skrivas 2 upp till 12. Så det här är 2 upp till 12. Men om man tittar på tvåan där så har vi 2 multiplicerat med 2 upp till 0. Det är 2. Och därmed 2 multiplicerat med 2 upp till 1. Och sen har vi 2 multiplicerat 2 upp till 2. Sen har vi 2 multiplicerat 2 upp till 3. Och så vidare. Så det betyder den här. Om man tänker så här. Den här är 2 upp till 1. Den här är 2 upp till 2. Den här är 2 upp till 3. 2 upp till 4. Men jag måste se till att det blir geometriskt. Jag måste ha k-värde. Här ser jag inget k-värde. Så har jag. Så den här är den här 2 upp till 12 skulle motsvara 2 multiplicerat 2 upp till 11. Så har vi a nu då som är 2, k som är 2 också och n som är 11. Nej, 12. Vi började från 0. Ja. Så har vi s sub n är lika med a multiplicerar med k upp till n subtraherar med 1 dividerat med k subtraherar med 1. Så har vi a som är 2 multiplicerar med k som är 2 upp till 12 subtraherar med 1 dividerat med 2 subtraherar med 1. Så har vi 2 multiplicerar med 4096 står där. Så tar jag med 1. Dividerar med 1. Så har vi 2 multiplicerar med 4095. Då har vi 2 gånger 5 är 10. Så har vi 10 där, 1 där. 18, 19. Och sen 8. Så 8190.